Ja, det är rätt lite folk på läktarna. Det största ungdomsstartfältet bland sucken är ju pojkar 02. Här är mittenbanorna. Oskar Sten, Erik Edin, William Erlandsson. Också bra på bana 1 och 2. Gustav Holstedt och Oliver Malmsten på bana 2. 200 meter kvar. Det är Erik Edin tror jag, bana 5. Det är Oliver Malmsten, bana 2 som är långt, långt framme. Tar du de två som har teten? Tillsammans med Oskar Sten på bana 4. Bra, William Erlandsson på bana 6 och Gustav Holstedt på bana 1 också. 100 meter kvar. Det är frågan om det är Erik Edin. Gustav Holstedt går och Oliver Malmsten går också bra där på längst ut på ytterkanten. Otroligt spännande. Erik Edin tror han liten ledning för Oliver Malmsten, för Oskar Sten, för Gustav Holstedt. Otroligt spännande. Och det kommer bli Erik Edin som vinner precis före Oskar Sten, före Oliver Malmsten, Gustav Holstedt, före William Erlandsson, före Nils Kullman. Och sen Lukas Lindholm, Jeppe Johansson och Oskar Roos. Ettan och nian. Gustav Holstedt, Oskar Roos, vägning av kanoterna.